Varmt välkomna till Iftar med Aida Naouti. Aida, jag är så glad att ha dig här. Tack. Det var länge sedan vi sågs fysiskt. Var det när jag hade invigningen här? Nej. Ja, jo. Va? Jo, 1,5 år sedan var det. Inte okej. Okay. Det är ditt fel. Ja, vet du? Ja, det är det faktiskt. Du, jag tar den. Bra. Men du är här för att bjuda oss på en iftar som har rötter i ditt hemland, eller hur? Kosovo, precis. Vad är det du ska bjuda på? Det är en rätt som heter, först är det linssoppa. Mm. Och lins- och grönsakssoppa. Det är väl jättefint att din mamma får ta plats i det här. Shoutout till min mamma. Hon har gjort linssoppan, hon har även gjort efterrätten. Mashallah. Vad är det för efterrätt? Efterrätten kallas bombitsa. Alltså hur roligt namn. Bombitsa. Oj, vilket roligt namn. Det är en choklad och nöt. Vad sa vi? Choklad och nötbollar. Oj, det är liksom känns fyllda, som fyllda med nötter och choklad. Och det känns som det ultimata efterrätten att äta under Ramadan när man behöver få i sig mycket energi. Riktigt gott är det. Mm, det kan göras med proteinella, Nutella, ja, det är, man kan göra det på massa amazing olika sätt. Amazing. Jättegott är det. Och sen har vi spetsa med mas eller spetsa med harj. Jag är ganska förvånad över att hon inte gjorde Laura. Laura, hon kämpade. Hon kämpade det bästa hon kunde. Bra Laura. I alla fall, spetsa med mas. Så det är grillad paprika i en gräddsås i princip. Med crème fraîche, grädde och så feta ost på. Oj vad trevligt. Så det vi ska göra nu är att vi ska grilla dem. För de ska vi skala av sen och lägga i en stekpanna. Alltså sånt där kan inte jag. Vadå? Nej men alltså jag gör det. Alltså jag Ta nu någonting. Och så lägger vi dem i ugnen. Okej, så de grillas i ugnen. Men jag behöver inte hålla på en stekpanna och så. Nej. Det är lättast att grilla dem i ugnen faktiskt. Okej. Traditionellt sett så brukar man lägga dem alltså på plattan. Och så får de liksom grilla där. Men nu kör vi ugnen. Ja, jag tror inte det blir säkert på den där. Jag tror att det kommer att vara så här. Okej, så jag lägger den på en plåt, eller? Plåt med i ugnen. Ja. Ja, jag får det fixar vi. Att vi har ett bakgrunds. Jag tror att det blir bra så. Jag måste ringa mamma och fråga om allting. Okej, men jag går och hämtar en plåt, lite bakplåtspapper. Yes. Och kanske en kniv. Har hon gått? Då ringer vi min mamma. Oh, hej, babbe. Hej, kan du ge mig mamma? Ja. Hej, Kitty. Vi håller på nu med maten. Mitt uppe i maten. Jag har en fråga. De här paprikorna, duger de? Det räcker. Men ja. Kan man kolla, för traditionellt sett så steker man dem på stekpannan. Det går inte. Kan man lägga dem i ugnen? Jo, man kan lägga i. Och grilla dem? Och grilla dem. Ska de bli sådär brända? Hur länge brukar du ha dem i ugnen? Efter de kommer ut ska jag lägga dem i en plastpåse. Ja, bara lite. Påse. Tack så mycket. Varsågod, hejdå. Hejdå. Okej, nu har jag hittat en plåt. Ja. Bra. Då lägger vi dem på stekpannan. Eller på plåten. Och så ska de in i ugnen. Har det hänt något? Eller? Har det hänt något? Nej, jag har väldigt, det är väldigt varmt här inne va? Eller är det bara jag? Det kanske är lamporna. Varje gång jag ser såna paprikor. Eller grönsaker som är så brända. Då äter inte jag dem. Nej, men så här ska vi göra nu. De ska brännas för att nej, de ska bli ja, för du vet, typ bruna till ytan. Ja. Ska de bli. Och då ska vi lägga in dem i en plastpåse sen. Ångan gör så att de skalas av lättare, alltså skalet på. Okej. Och sen ska vi lägga dem i stekpannan och steka dem lite och så på med resten. Okej, nice. Brukar du laga det här ofta eller? Jag brukar äta det här väldigt ofta. Alltså gula paprikor känns så främmande. Ja, du ville ju egentligen, så här, just som vanligt har jag handlat fel. Du ville ha gröna, du var väldigt specifik med att det skulle vara gröna avlånga. Men nu är det så här att när man handlar på en vanlig Ica, då är det inte alltid sånt finns. Nej. Alltså hade jag gått till en ammo så hade jag fått min gröna. Vet du vad de här andra paprikorna heter? Nej. Kerstinpaprika. Och de ja, det är kerstin. De är kerstin. Ja, men jag förstår det, jag gillar dem på mackan. Men jag förstår att i det här sammanhanget, då vill man ha en kosovo
En Kosovo-paprika, precis. Balkan-paprika. Men det ser ändå ut att bli... Det, liksom, det ser ju fint. Det är fint. Ja. Det blir bra. Men för den som inte känner till dig... Ja. Vilket är under all kritik i sådana fall. Alltså, så är ju mycket av kärnan i det du pratar om på sociala medier. Mm. Och det du gör, ditt företag, handlar om kvinnor. Ja. Och du driver ett företag som... har cheesmör och black soap från Ghana. Precis. Kan inte du berätta om hur allting började? Ja. Alltså, vi var i Ghana. Ebens hemland. Det är min man då. Och så var vi fast där i pandemin 2020. Det var precis... alltså, vi kom dit i februari 2020 när allt bröt ut. Jag var höggravid med Alena och så skulle vi åka hem och så kom vi liksom inte hem. För att alla, alltså plan efter plan bara ställdes in. Och sen så lade jag upp, ja men typ, alltså jag var så uttråkad, jag var så varm och det var bara så här, allt var bara jobbigt. Vi visste inte när vi skulle komma hem. Och det som hände var att jag la upp en, jag tror det var en selfie, alltså typ på stories. Och bara så här, jättetrött. Och då var det en kompis från Malaysia som skrev till mig och bara så här, vad använder du till din hy? Och så sa jag det, shea butter. Och hon bara, what is that? Och jag bara, okej, det är inte många kanske som vet vad det är. Så jag berättade lite om det på stories. Och då hade jag, ja men typ familj, vänner och bekanta. På min kanal på min Instagram. Och så folk blev väldigt intresserade då. Och då tog jag en 250-300 beställningar. Och det här, då är det här liksom din närmsta krets. Ja, och nej men alltså det här är inte, vi visste inte hur vi skulle komma hem. Och även bara så här, vad fan har du gjort? Så mitt i den här röran att ens, du vet inte ens om du kommer hem. Du bara, men jag ska börja sälja cheesmör. Alltså, det är ju ofta, det som är roligt är att det är ju ofta i de sammanhangen när det är helt oplanerat. Ja. Som de finaste idéerna växer fram. Så ja, är det ju. Ja, och jag sa till Eben, jag bara, så det här är en fantastisk produkt. Du är liksom uppvuxen med denna. Du tycker också den är bra. Det kanske, alltså, jag tror att det här kan bli någonting. Han skrattar. Alltså än idag, jag bara, you laughed at me, you know that, right? Skratta bäst som skrattar sist. Exakt. Tror jag att det kallas. Men alltså, för den som inte vet. Alltså cheesmör som man köper i kommersiella butiker idag. Mm. Det är inte det cheesmöret du säljer. Nej. Alltså, vad är skillnaden? Skillnaden är att den mängden cheesmör som exporteras till EU används i kosmetika. Alltså i hudvårdsprodukter, i smink. Men vi har liksom den råa produkten. Och det är den som besitter alla vitaminer, alla antiinflammatoriska egenskaper. Och det är handgjort. Alltså kvinnorna sitter ju för hand och gör det här. Och har gjort det i liksom tusentals år. Det här var ju Cleopatras favoritprodukt. Man är ju ändå massarie om man säger så. men det som är fint i det här. Din relation till Ghana är inte bara förknippat med cheesmöret. Utan också... Det var där du träffade din man. Precis. Jag tycker er historia är så fin. Ja. Vill du berätta den? Ja, alltså jag hade en ganska... alltså det här är en ingång som jag inte är så liksom high på. Jag åkte ju till Ghana som volontär. Ja. På barnhem. Och det är ju inte jättebra. Alltså så här, white savior ska gå liksom. Och, så jag är inte jättestolt över det. Men det blev min ingång. Och sen så var jag på det här barnhemmet. Älskade landet, människorna. Och hur gammal var du då? Då var jag runt 20. Jag var fortfarande i socionomprogrammet och pluggade och kände bara så här, vi har åkt till Turkiet varje år. Så här, all inclusive och bara så här, jag var så trött på det. Jag ville bara så här, se något annat. Ringde min barndomsvän och bara, ska vi dra till Ghana? Och hon bara, ja. Och jag bara så här, men du kan inte säga så till mig och sen ställa in dig. Du fattar väl att vi liksom ska åka nu? Du är seriös? Ja. Hon bara, jo men jag är på. Alltså så här, 100%. Och det här är också så här, alltså du förstår inte hur vi såg ut när vi åkte dit. Alltså min mamma, hon svimmade. Nej, va? Nej, alltså när jag packade, du vet, jag packade mina finaste halsband. Jag hade en rosa resväska. Oh my god. Alltså så. Vet du vad jag ser framför mig? Du vet hon här, Legally Blonde. Va? Legally Blonde, den filmen. Den här advokaten, tjejen som är helt rosa. Är det är som man ska filmen. Gå på serious business och man går som en Barbie. Det var, nej, alltså vi kom dit helt fixade, helt så här, du vet, hade alla, du vet, alla, och alla som var där var såna här tyskar med typ knivar, rep, alltså redo för fight. Men gud, hon var så förberedd. Ja, alltså det var hemskt. Och mamma bara,
Alltså så här, hon, nej men hon. Hur alltså, mycket research hade du gjort innan du åkte? Well, jag ville bara ta det som det kom. Ja, liksom vi träffade dig hem. Åh herregud. Nej men så åkte vi dit och den första veckan var superintensiv. Vi var helt liksom, alltså vi hade ju med oss allt vi inte skulle ha med oss. Alltså men var ingenting. Men såhär, vad skulle... Var det kniv och rep man skulle ha med sig eller var det någonting annat? Alltså, tänk, vad skulle man ha tagit med sig? Ja men tänk en backpacking, liksom du ska ha med dig första hjälp. Alltså du, och du åker till barnen, det är typ 100... Nej, alltså jag hade ingenting. Bror, jag hade min finaste halsband. Jag hade ett plåster när jag åkte till Marocko. Alltså, och en Alvedon klocka. Det var jättehemskt. Alltså du vet, när vi kom det ingen tog oss seriöst. Vi bara, hello! Alltså jätte... Jag förstår det. Mm. Jag förstår dem också. Åh herregud. Och varje gång så här bara... We need, de bara så här, öppnade dörrarna och bara så här, tog fram alla sina redskap. What do you need now? Alltså så här, okay. Det var jättetrutta på men oss. Vad förväntades, du är 20 år gammal, åker till barnhemmet. Vad förväntades av dig att göra där? Men alltså då var det också så här, jag var lite partypingla på den tiden. Mm. Kul. I alla fall, ja. Så det var lite så här, jag vet inte, jag tänkte väl typ så här. Alltså, Camilla, jag vet inte vad jag tänkte. Men nej. Mina föräldrar bara så här, alltså de var likbleka när jag åkte, de bara... Då ska man säga farväl till sista gången. Precis. I alla men fall. Men vad gjorde du där? Alltså vad gör du där? När vi åkte till det här barnhemmet också så här, vi hade fått information att vi skulle vara hos en fosterfamilj. Så vi hade kommit dit med massa presenter. Nej bror, vi slängdes in i så här närmsta byggnad som var för volontärer. Okay. Och så var det en annan byggnad här med skola och så var det typ så här 120 barn. Tre personal på plats. Alltså det var enormt behov och... Men var det liksom barnomsorg du förväntades göra eller vad var det du, vad gjorde du alltså där? Alltså allt, barnomsorg, var en kompis till barnen, vi skulle vara i skolan och lära. Mm. Så. Jag förstår. Så lite allt möjligt. Ja, precis. Så vi var där i några veckor och första veckan var jätteintensiv. Vi bara så här, försökte typ blanda i det här och tyckte att vi var idioter. Och sen så, nej men vi älskade det sen. Alltså båda var så här, när vi åkte därifrån, vi bara grät och grät för att vi ville inte åka därifrån. Så det som hände sen är att jag åkte igen några månader senare. Så du åker hem till Sverige, ja. Sen åker du tillbaka. Bättre förberedd. Bättre förberedd, mycket bättre packning. Bra. Åkte dit du bara, den här gången hade jag inte rosa utan en lila resväska. Med lite glitter. Och ett plåster. Åh nej! Nej vad hände? Jag tappar min presslev här. Jaha, men du, det ser lite... Liten ut. Nej. Det är typ som du när du packade till Ghana första gången. Jag hämtar nästa det. Så du åker dit med bättre packning. Jag åker dit nästa gång med bättre packning. Och det här var typ 4 månader efter. Och åker dit med 2 kompisar från universitetet som jag inte känner överhuvudtaget. Okay. Jag skrev i socionomgruppen. Jag ska åka till Ghana och skriva C-uppsats. Vem vill hänga på? Alltså det vart en del av ditt examensarbete? Precis. Oh, nice. Och då skulle vi skriva om liksom barnhemsbarns exitprocesser. Alltså det här med liksom, vad händer när de lämnar barnhemmet? Just det. Finns det någon liksom bro däremellan? Hur etableras de sen? Och så vidare. Åkte dit med Kim och Hanna. I 1,5 månad var det. Åkte dit. Och det var också där jag träffade min man, Ben. Vi hade gemensamma vänner. Vi var en stor grupp människor som träffades. Många volontärer. Och vi blev alltså bästa vänner. Men inte från början. Alltså jag tyckte han var så dryg. Alltså han satt så här i ett hörn. Och bara tittade. Alltså var så observant. Man bara, alltså, så jag tyckte han spelade över. Okej, okay, fattar. Men när... hur blev ni vänner då? Från det till att vara bästa han vänner. Han kom en kväll till mig och bara började prata. Mm. Han bara så här, bla bla. Och så bara pratade vi hela den kvällen. Och jag bara så här, men alltså förlåt men varför var du så dryg? Har jag gjort något fel? Eller det så här. Och han bara, nej men jag är en sån person som bara observerar till en början. Så det var typ det jag gjorde. Så jag bara, okej. Blev jättebra vänner. Och sen så var vi det i, vad blev det? 2015, 16, 17, 2,5 år var vi alltså jättebra vänner. Och jag har ju åkt till Ghana till och från efter det. Och när jag skulle ta på mig hijab så var jag väldigt rädd. Av ja, naturliga skäl, liksom hela samhällsklimatet. Och Eben var då kristen. Så jag ringde honom, kommer jag ihåg. Han var den första jag ringde och berättade om mitt beslut att jag vill ta på mig hijab. Och han var så här, alltså han var så stöttande. Han var så här, du gör precis som du vill. Och för jag var lite så här också, kommer du sluta vara min vän? Och han bara, va? Alltså va? Varför skulle jag sluta vara din vän? Men det är ju faktiskt sådana tankar man tampas med. Jag förlorade mina vänner när jag satt på mig sjalen. Så det händer ju. Mm.
Så jag förstår dig. Ja, men jag tror också i Ghana är det lite annorlunda. Alltså där är det ju naturligt att leva sida vid sida. Alltså muslim och kristna, man skiter i om du är muslim eller du vet vad du nu än är. Så han var bara, alltså han var så stöttande och bara så här, jag stöttar dig 110%. Du gör det som känns rätt för dig. Följ ditt hjärta liksom. Och sen dagen efter så tog jag på mig hijab. Så han var min första stöttepelare. Och sen så blommade jag ut i kärlek då någonstans på vägen. Jag vet inte ens vart. Men jag kommer ihåg ett tillfälle och det var liksom att jag kände att men jag kan inte. Alltså jag älskade honom så innerligt och så djupt att jag kände att men det här kan väl inte vara bara vänskap. Alltså det här är något mer. Och han kände samma och så. Men det som är häftigt här är att han är ju född och uppvuxen i Ghana. Jag är född och uppvuxen i Sverige. Med föräldrar från Kosovo. Precis. Av egen erfarenhet. Så vi, alltså kulturkrockar kan både vara väldigt berikande. Men det kan ju också skapa en del. Alltså allt från missförstånd till svårigheter. Det är coolt hur ni hittade kärleken i det. Mm. Var det alltid självklart? Eller jag tänker även som vänner bara. Alltså kärleken var så självklar och det var ju det som band oss tillsammans. Så den var ju självklar och inga liksom konstigheter i det. Mm. Sen så var det ju frågan om, för att, och jag kan säga det ärligt, alltså kosovoalbansk kultur, den är extremt nationalistisk. Alltså varje alban som någonsin har träffat mig nästan och du vet så här bara, alltså förstått att min man är svart har varit så här, vänta, va? Hur har du gått till väga liksom? Och det här är, alltså det här är ett långt kapitel, men jag hamnade väl liksom i ett tillfälle där jag fick avbryta med Ebben och bara såhär, nej men. Och det var det då för dina föräldrar? Gud, ja. Jag vet att det är så. Nej, men där jag fick liksom såhär, se hejdå och bara såhär, det går inte. Jag kan inte. Välja kärlek över familj och liksom sådär och men sen så för det var då var det alltså tufft för dina föräldrar. Mina föräldrar visste inte ens om mig, Ben. Alltså de visste inte ens om hans existens. Så du vågade inte ens säga det? Nej. Alltså i min familj, vet du vad min pappa sa? Först ska du välja en alban. Okej? Okay? Sen är det alban. All right? Sen är det alban. Okej? Okay? Men är det så svårt att hitta en alban, då kan jag ändå så här tänka mig någon bosnier eller du vet, så här, någonting. Ja, du fattar, alltså close gaze, det fanns liksom inte, vi kunde inte prata om det på något. Alltså, så kunde du inte kände inte ens att du kunde presentera det här förslaget? Nej, det hade inte gått. Alltså det hade inte gått. Och jag satt i en källarvåning på mitt jobb och bara så här brottades med mig själv så mycket för att jag kände att jag levde inte. Alltså allt var grått. Och det här var då när du hade sagt till även att det inte går. Det går inte. Men hur tog han det? Han måste ju också varit förkrossad. Ja, alltså han var ju redo på att flytta berg. Alltså han var så här, jag är redo men jag förstår också. För att han förstår det här kollektivismen i Ghana och det vad familj betyder. Så för honom var det så här, jag fattar men kan vi liksom inte, finns det inte någonting vi kan göra? Och jag bara så här, nej men det går inte. Och så satt jag en dag i den här källaren då och bara var så här. Alltså literally, jag typ rullade på golvet. Alltså jag bara fightades med mig själv och alla de här känslorna. Och liksom så här, okej, men jag blir en svikare om jag väljer en man framför familj. Men jag kan inte heller leva utan. Alltså jag kände innerligt att jag inte kunde leva utan honom. Det var på den nivån. Och då bestämde jag mig. Jag bara, men jag kan inte leva mitt liv efter andras tycke. Liksom, jag måste kunna göra mina egna val i livet. Så när jag gick ut därifrån så hade jag bestämt mig. Jag bara, alltså, vad kostar vad det kostar vill. Jag måste, alltså, det här är mitt val. Jag vill vara med Ebben. Och hur gjorde du då? Det här är ingenting som jag har berättat alltså, officiellt. Så. Jag berättar liksom, delar ur det här med Ebben. För att det är väldigt jag känsligt. Jag försöker liksom komplicera. Det är inte heller, alltså, man gör sig sina sårbar också. Så. Man gör sig sårbar men också att det kan bli typ mot min familj. Min familj är underbara människor. Alltså jag har växt upp med en familj där det är mycket kärlek och värme. Och där de har liksom alltid haft att göra med människor från andra kulturer. Men det kommer till giftermål. Men vet du vad jag tror att det där handlar om? Jag tror inte det handlar om, det är inte att de är hemska människor. Men ur ett föräldraperspektiv, vi vet ju själva som har barn. Man vill ju skydda sina barn till varje pris. Exakt. Och om ens förståelse av det skyddet är att inte sätta dig i en position som kanske gör dig sårbar för att du gifter dig utanför kulturen. För de vet om
vad det är för klimat som pågår. Exakt. Så blir det ibland att det uttrycks på det här sättet. Att så här, du ska välja en alban eller någon från barn. Alltså så här, det är så... Det handlar inte om att de är hemska människor. Nej, utifrån, absolut. Det är också inte. Det som är när man är andra generationens invandrare. Ens föräldrar har en viss uppfattning om vad som är bra för en. Exakt. Exakt. Och men de har vuxit upp i ett annat klimat än vad vi har gjort. Och det är det här klimatet som också präglar dem så mycket. För att alltså, kosovoalbaner är också ett folk som har varit under förtryck. Alltså mina föräldrar flydde ju från ett krig. Och för dem att komma till Sverige och liksom bygga upp allting på nytt. Och försöka bevara det som har slitits ifrån dem med våld. Mm. Så de gjorde ju allt för att bevara sin identitet som kosovoalban. Ska då mitt barn komma och liksom bryta det? Mm. Alltså det är liksom det också. Så det som hände var att jag... Lång historia kort då, men jag gift mig. Jag var gravid. Själv. Alltså du hade... Till och med då hade du inte berättat det för mig. Nej, jag var gravid under deras tak i 6 månader. Och sen så gick jag till min kusin då, min syster. Som jag växt upp med och bara så här, jag har någonting att berätta. Och hon är så chill. Alltså hon är, alltså chillhet. Alltså om man kan googla chill person. Hon hade kommit upp. Fjärsa, shoutout mixen. Alltså hon är bäst i världen. Hon är min comfort person. Alla dagar. Du låter man då som den perfekta personen att börja och berätta det här. Ja, okej, hon var så här, what the hell. För det enda jag gjorde var så här, jag måste berätta någonting. Jag vet inte hur. Jag ställde mig upp och visade min mage. Och hon bara, va? Rätt så här. Och så berättade jag liksom allting för henne. Att så här är läget. Och hon bara, okej, det här är mycket information. Det här är kaos. Men det kommer gå bra i det. Och när hon sa det, alltså jag bara grät och grät och grät för att jag känner mig som en sån svikare. Åh, vad roligt. Nej, men vet du, jag kan tänka mig att det är så många där ute som kan relatera. För att man har sin gemenskap och sin identitet. Och sen händer ibland livet som gör att det inte är så himla enkelt att hålla sig till den här gemenskapen eller till... Alltså att bara vara så här, hålla sig inom ramen och bekväm och sen, alltså så. Utan det händer saker i livet som gör att man ibland behöver tampas med sin gemenskap. Ja. Och det är läskigt. Alltså även om jag inte har varit med om exakt samma sak som dig så kan jag ändå föreställa mig hur läskigt det är att också bära på någonting som egentligen ska vara så här glädjande besked. Exakt. Och man gör det tillsammans med sina föräldrar och de var så här, och så har man inte det. Man känner sig otroligt ensam. Ja, det var ingen gender reveal direkt. Nej, det var mer pregnancy reveal. Pop the balloon. Men när vågade du berätta för dina föräldrar? Men jag berättade inte för mina föräldrar, utan det som hände var att jag berättade för min kusin. Mm. Som var så här, okej. Och så berättade hon det till min moster. Och min moster är den äldsta mostern. Alltså okej, så lite respekt har hon bland hon, hon har respekt och hon är min andra mamma. Alltså jag har växt upp med henne. Och jag kommer ihåg att min kusin berättade det här för henne. Jag var inte med. Och så ringde hon mig. Och jag bara så här. Alltså jag kommer ihåg att jag stod. Jag bara skakade. Och hon bara, idiot, kom hit. Vad har du gjort? Ja. Så hon bara, kom hit med en gång. Och jag bara så här, okej. Och så liksom åkte jag till henne. Och så kom jag in. Hon bara tittade på mig. Hon bara... Och så här. Och jag bara... Nej. Det är så här grät. Och bara så här... Vet du vad? Vad har du tänkt med? Och jag bara, alltså, jag har inte tänkt så mycket. Jag vet inte. Alltså det var helt förvirrad. Och hon bara så här... Du är dum i huvudet. Men jag älskar ditt barn. Jag älskar ditt barn. Hon sa det på en gång. Hon bara, alltså jag dör för ditt barn. Har du någon bild? Du vet så här. Jag bara säger ja. Och så visar jag de här bilderna då. Gud, vilken lättnad det måste vara att bara få alltså det här bemötande. Alltså jag kan inte ens beskriva vilken lättnad det var. Alltså det var 150 kilo som bara gick av från mina axlar. Så hon bara så här. Hon bara, du är sjuk i huvudet. Men alltså du vet. Och så bara liksom pratade vi om det och så där. Och hon var ju så här. Hon bara, alltså det här är inget. Alltså det här kommer bli kaos i familjen. Men vi måste bara brösta det liksom. Så det hon gjorde var att hon tog liksom ansvaret. Jag gick till mina föräldrar och sa att jag. För jag bodde ju under deras tak. Och sa så här, jag ska på arbetsresa. Och så åkte jag till min moster. Och bodde där. Och då gick min moster till dem. Och så här. Det här, så här är läget liksom. Det blev kaos med pappa. Men vad var det mest kaos
Alltså, över att du hade hållit det hemligt eller var det kaos över liksom resten av situationen? Nej men alltså vad tänk dig, ja, men alltså så här, jag har gått och gift mig i Ghana, för de är det så här, Afrika. Alltså så, förstår du? Jag har gått och gift mig, på det är jag gravid. På det, alltså de vet inte ens vem människan är. Så de bara så här, alltså det blir kaos. Det blir ju uppenbarligen mycket känslor. Det kan jag tänka mig. Ja, alltså. Mamma började, det här var en sommarkväll i augusti, kommer jag ihåg. Och mamma, min moster berättade att mamma hade liksom börjat skaka då. Alltså såhär shiver. Men hon hade också, min mamma är cool. Hon, för min pappa hade ju bara börjat gråta och bara så här, vad ska alla säga? Ja. Det här typiska. Och då hade mamma bara så här fräst och bara, vem bryr sig? Vem bryr sig om vad folk kommer säga? Så alltså verkligen så här. Ja. Åt upp honom och han bara. Det, så här. Det var jättetufft för dem i flera dagar. Men de var mycket med min moster under de här dagarna. Och min moster har också gått igenom väldigt mycket. Så min pappa var ju så här, alltså. Jag ser så mycket upp till dig, för det här är en jättestor sorg för mig och det jag går igenom. Men du har gått igenom det här så många gånger. Och typ, så han såg mycket upp till henne och fann styrka i henne då. Men pappa också berättat i efterhand att, för att han sa ju direkt, som svar sa han, hon är inte min dotter längre. Men han har ju berättat också att när han sa det här så kände han en sån här omedelbar kärlek för Nora. Som jag bar på. Jag hade också lämnat brev till dem och sagt mamma och pappa liksom, förlåt, och det är en flicka. Så. Ja. Hur mår alla då? Det är en jättestark berättelse. Och jag är jättetacksam att du vågar berätta det här. Det här är första gången jag berättar det här. Jag hoppas att jag ska motas väl. Varför jag har berättat så här sekvenser ur det här med mig och Eben är för att jag vill. Alltså jag vet att det finns jättemånga kvinnor där ute som på riktigt inte får vara med den de vill. Men också att de hela tiden så här ifrågasätts i deras val. Allting, det behöver inte vara en stor kärlek. Det kan vara jobb, det kan vara liksom business. Det kan vara allt. Vi granskas, vi ifrågasätts. Vi liksom, allt vi gör ska vara så här, nej men har hon verkligen tänkt igenom? Har hon verkligen så här, det kanske är mycket känslor. Alltså du vet att man, att det är irrationellt. Och inte bara av andra utan också av kvinnor sinsemellan är det så otroligt mycket ifrågasättande. Att det är inte konstigt att du inte ens vågar säga någonting. Nej. Det är så, alltså it makes sense. För att om det är det klimatet som råder mot oss kvinnor men också inom våra egna kulturer. Och allting däremellan, då är det inte konstigt att man ligger och rullar på en källargolv. För att man inte har någon aning om vad man ska ta sig till. För att man känner i sitt hjärta vad man vill och vad man behöver. Men vi kan inte bara helt obrytt ta de här besluten utan att vara orolig för eventuella konsekvenser. Nej. Och det är ett problem. Det är, ja, precis. För tänk, om det inte var så, då hade ju du kunnat känna att så här, jag älskar den här personen, punkt slut. Han är en bra person, jag känner det här och nu. Jag går och säger det till mina föräldrar. Det blir bra, de vet om att jag är gravid. Alltså, det är så det ska vara i den bästa världen. Men den rädslan är så stark att vi sätter oss själva i så dumma situationer ibland. Just i rädsla för att vi inte vet hur det kommer tas emot. Exakt. Jag var lite last case för mina föräldrar. De bara väntade på att jag skulle typ hitta någon. För att min pappa hade ju kommit ganska många gånger med typ så här. Ja, men förslag på killar. Och jag kommer ihåg en gång när jag var i Kosovo. Och så var det en kille då. Som bara så här, han är jättebra kille och snälla, bara träffa honom. Åh, du lyssnar aldrig på mig, du vet, så här. Och jag bara så här, men pappa jag vill inte. Och han bara, jo men kom igen nu, lyssna på dina föräldrar för en gångs skull. Han kan grekiska, kommer jag ihåg att han sa. Jag bara, vad fan ska jag med grekiska till? På postolos. Alltså, skitsamma. Så jag bara så här, ja, jag gör det. Men, jag kommer sitta som en man. Jag kommer fylla min mun med vitlök. Jag kommer ta en sing. Han sa okej. Okay. Och så la han på. Han bara, han har åkt iväg på arbetsresa. Jag bara, handrulla. Hoppsan. Han flög. Herregud, nej vad sjukt. Jag tror att jag måste ringa min mamma. Jag ska inte ha det är väl ändå cred att jag inte har ringt henne hittills. Alla andra har liksom ringt flera gånger. Eller? Ja, exakt. Ja, bra. Ja. Det är här någonstans jag tänker att det är oätligt. Nej, det är inte oätligt. Men jag känner en god doft. Ja, grillad paprika. Finns ingen godare. Du, mamma kommer bli så strax, Camilla. Hur ser man mamma på ditt fråga? Hon heter Kitty, jag kallar henne Kitty. Hej Kitty! Hej! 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 Kul! Åh, hej Laura! Kommer du ihåg Camilla? Jag kommer också ihåg dig.
Gullunge. Och gautar. Det kommer hon. Hej! Kommer du ihåg? Hon kommer inte ihåg mig. Jo, hon kommer ihåg dig. Är det sant? Ja. Kitty, jag måste visa dig paprikorna nu så får du se om de är klara. Vi har inte pratat vid idag. Hej, hur mår du? Jag mår bra. Hur mår ni? Bra. Kolla här, Kitty. Ja, det är jättebra. Okej. Okej, jag fortsätter här nu då. Ja, tack för hjälpen. Mm, det doftar jättegott faktiskt. Nu ska vi ha fryspåsar. De tog slut igår. Är det sant? Med folie? Ja, det har jag. Ja, tar vi dem i folie. Plastfolie känns... eller aluminiumfolie? Nej, aluminiumfolie ska vi ha dem i. Är det här typ som era donuts? Det här är som våra donuts. Albanska donuts. Det var väldigt roligt att göra. Ja. Och svåra. Men jag är rädd för den här kletiga degen. Ja. Och vad din mamma kommer tycka om mig. Vad kommer hon tycka om mig? Alltså. Hon bara, du har lagt ut fel. Då börjar jag skala av paprikorna. Som har fått ånga i den här aluminiumfoliet. Titta här Camilla. Ser att de har blivit så saftiga. Ooh, i. Juicy. Juicy. Det är ångan som har gjort sitt. Men om vi spolar fram till idag. Mm. Du har två döttrar tillsammans med Eben. Ja. Han bor i Sverige. Han bor i Sverige. Tack och lov. Och ni driver det här framgångsrika företaget tillsammans. Noni Global. Noni Global. Då säljer ni flesmör och black soap. Ja. Och något som är på väg nu. Arganolja. Ja. Oh my god. Alltså hur nära snackar vi nu? Nära som i att den typ väntar vid hamnen. Så här väntar den. För att få åka iväg. Jag måste bara betala frakten. Men det är helt fantastiskt. Så du har liksom, för ni, det som jag har varit så imponerad av er är att ni har haft ett väldigt litet sortiment. Mm. Och varit väldigt stolta och haft hög integritet kring det. Mm. Och aldrig liksom skyndat fram. Du hade ju kunnat så bara explodera ännu mer. Mm. Men ni, för er har det varit viktigare med kvinnorna som producerar. Men också att vara selektiva i era sortiment. Och precis. Det tycker jag är så coolt. Mm. Men det är, och så är det ju med Chesmer, att det går att göra massproduktion. Och liksom att det går fort, men då blir det inte heller samma kvalitet. Nej. Man kan ju göra det raffinerat och använda maskiner och allt möjligt i det. Men nu gör de det för hand och vi respekterar också hela liksom processen från att det blir, alltså från att det är nutter till att det blir chiasmör. Så det värnar vi om, och liksom hela den kulturella delen i chiasmöret vill jag hedra och liksom så. Men vad var det som fick dig att välja just arganolja som era nästa produkt? Alltså den här arganoljan är ju också oraffinerad, så det ingår ju. Surprise! Alltså som marokkan så blir jag ju väldigt glad här. Oraffinerad, också handgjord, också gjord av kvinnor i Marokko som vi fick väldigt, väldigt god och nära relation till. Fick höra liksom deras bakgrundshistoria, hur kooperativet blev till. Så arganoljan är bomb. Alltså den är så bra. Jag blev så här. Chiasmör, arganolja. Alltså jag älskar chiasmöret, ja. Men den här arganoljan är nästan number one. Den är toppen. Alltså, för mig som marokkan så har jag använt arganolja väldigt mycket. Mm. Typ som i somras. Mm. För grejen är så här, i somras så lyckades jag hitta ett jätteprisvärt hus i Marokko att hyra. Mm. Som hade så här privat pool, ingen inser. Jag bara, yes, jag kan äntligen bada. I Essaouira? Ja, exakt. Problemet är att när man har varit i hijabi i 10 år och man inte har exponerat sin hud för sol på det här sättet. Jag blev ju solbränd direkt. Min hud började skala sig. Och då hade vi... Du blev paprika. Jag blev paprikan. Då smörjde jag in mig i arganolja. Nästa dag var det som att ingenting hade hänt. Men det där blir bara så om det är riktig arganolja. För det finns ju mycket olika arganoljor där ute som inte är äkta vara. Som det är så lätt att hamna i om man åker till Marokko som turist. Mm. Så därför är det så fint att höra att du verkligen har liksom... hittat äkta vara och också främjar kvinnors arbete i Marokko. Ja, och alltså det här det luktar nötter. Oh. Alltså doften är så här. Gud vad trevligt. Ja, det var väldigt trevligt faktiskt. Men chiasmör och arganolja har ju väldigt samma egenskaper. Antiinflammatoriska, naturliga, inga tillsatser och också den här andra dimensionen då som är kvinnorna bakom det.
Just det. Så det är ju också väldigt kul. Utöver att du är egenföretagare och driver det här bolaget så har du ju också utbildning som socionom. Och du jobbar som det fortfarande idag, eller hur? Ja, på deltid jobbar jag inom barn och familj då. Så det är vi som tar barn. Men om du jämför vad... Gud, att jag inte ens... Jag reagerar mycket. Jag ska bara, ja, okay. Absolut. Om du jämför din dröm med livet och din målbild om livet för 10 år sedan versus nu. Mm. Har den förändrats? Vad är liksom din största dröm idag? Min största dröm idag, eller för 10 år sedan... Jag har alltid velat jobba med, alltså jag har lite så här entreprenörskap i benmärgen av min pappa. Mm. Min pappa kom hit som flykting från Kosovo, byggde upp sitt frukt- och grönföretag från grunden och har alltid varit så här. Han är också hjärnan bakom Cheasmaret lite, för att när vi tog hem alla, eller alla de här bitarna Cheasmar, så vart han så här, beställ 1000 kilo. Och vi bara... It's giving mafia boss. Ja, och vi bara så här, vi kanske ska börja med typ 200 kilo. Mm. Vad jag sa till dig, beställ 1000 kilo. Du vet så här, jag bara, all right. Du vet, och då gjorde de det. De säger, vi gör, okay. Exakt. Så vi beställde in 1000 kilo och det var där det började. 1 ton kom och så började vi med 3 ton och så... Men hur snabbt gick det där första 1000 kilo? Oh my god, alltså det var... Vi gav ju upp halvvägs. Alltså jag även låg så här på typ köpsgolvet. Bara, det är omöjligt. För ni får ju hem de här stora blocken. Som ni då skär själva. Exakt. Väger upp. Exakt. Och paketerar. Och sen paketerar och skickar, sen skickar ut till kund. Ja. Och det här gör du hemma hos dig. Ja. Ska man också komma ihåg. Och du borde ju... Har ni ett lager får ni jättegärna se till. Och då ska det ligga i Partille. Ja. Ja, exakt. Bara Partille. Så att ni vet. Ja. Jag hade nog alltid visioner om att driva eget. Men det var också kopplat till... Alltså, sociala frågor. Inkludering. Jag hade tankar på att när jag blev hijabi. Jag hade så svårt att hitta kläder som passade en hijabi. Mm. Så då gick ju tankarna där. Liksom, ska man ha någonting där? Sen gick ju tankarna på. Känner du till Cheese and Chai? Nej. Hon som har öppnat det här. De levererar ostbrickor. Och gör såhär ostkidring. Oj, nej. För alltså hon är så duktig. Det låter jättegott. Ja, hon är helt fantastisk. Hon bodde i Norge men flyttade, gifte sig och flyttade till England. Och började med det. Och jag bara såhär, men wow, det här har vi inte här. Alltså shit, det hade varit jättekul. Men så kände jag bara, men det här är inte heller. Alltså, ost och jag. Jag älskar ost. Ja. Men det är liksom, det... Ja, om det är någon som älskar ost så är det Aida. Jag har aldrig ätit så mycket ost som jag gjorde i hennes sällskap. Oh, just det. Det var för mycket ost. Jag kände mig som att jag hette ost. Också så här, det här var ju hela hennes idé och det var liksom hennes grej. Och den tiden så var även ny i Sverige, jag var föräldraledig, han hade inget uppehållstillstånd, det var kaos. Just det, gud, det där måste vi också prata om. Men vi fortsätter med ditt företag. Så att jag kände att jag ville göra någonting, men det var lite begränsade möjligheter också. Så jag behövde bara få ordna upp allt med uppehållstillstånd och så. Och just då var det ju mer typ så här, vi var ett läge där vi bara var tacksamma. Över att vara tillsammans. Mm. Och att familjen hade liksom. De hade tagit emot Eben med öppna armar. Alltså du vill inte veta hur vårt första möte gick till. Och berätta. Jo, alltså, jag vill berätta. Pappa ringde mig en dag. Och bara så här. Kom hit idag. Med vi ska Eben. Träffas. Han med ska Eben. Träffa Eben. Okay. Ja, vi får det överstökat liksom. Ja. Vi ska träffa honom. Vad hemskt. Så kommer vi dit. Alltså. Pappa. Alltså jag höll i Nora, jag kommer ihåg att jag så här gungade extra av stress, du vet. Oh my god. Men hon bara så här, för han bara, we are white people, but we are not white, we are Albanians. No. Du vet så här. Och oh, jag bara så här. Kan vi verkligen bonda? Ja, bonda. Och varna. Och bara så här. Så sa min bror samma sak typ. Han satt i någon jävla ställning som en jävla maffia. Men bara såhär, gud, oh my god. Typ, ja, det var jätte... Och även bara... alltså jag såg såhär spasmer i hans ansikte. Men så gick det bra. De älskar ju Ben idag. Alltså de är ju typ så här att när vi är hemma och jag kan typ så här se åt Eben på skarpen. Eller typ så här, typ... Eller så här, ja men tycker att något är jobbigt. Då tar de alltid hans parti. Alltså så här, du är jobbig och typ, du vet inte hur man pratar. Han är snäll och jag bara så här, absolut. Vad fint. Så det är fint. Det är verkligen. Men hur blev det Cheasmar? Hur blev det Cheasmar? Ja, men det var ju det jag berättade från början där att vi hamnade i Ghana och vi skulle bara åka dit på en resa och träffa liksom familj. Och det här var första resan efter att Eben fick sitt uppehållstillstånd. Så det var också så här, ja men vi åker till Ghana och hälsar på alla. Så efter att han kom till Sverige så var han
i Sverige utan papper, fick sitt uppehållstillstånd och så åkte vi liksom på vår första resa till Ghana. Nu har vi skalat paprikorna, själva skalet är av och så ska vi steka dem i stekpannan. Pappa har skickat hur man går tillväga steg för steg här. Mind you, han har aldrig lagat mat till oss. Ah, okay. Men det känns som att vi är trygga händer. Alltså inget ingenting. Ingenting. Inte salam alaikum. Sen du delar paprikor i små bitar, steker i olja, äde och du lägger ost och crème fraiche. Äde i län med koka tills ost är smält, feta ost. Och så ska du låta dem koka tills osten är smält, feta ost, salta, punkt. Han visar vart skåpet ska stå, det gillar jag. Yes. Bra pappa. Så, vänta, vad sa han? Dela dem. Aida, vad är det för goda saker vi har framför oss? Vi har ganska misslyckade petla. Alltså, men det är ändå så petla. Misslyckade, de känns jättemjuka. De albanska donutsen. Åh, vad trevligt. Ja, trevligt. Jättekul. Och så har vi spetsa med harj. Det är grillad paprika i en gräddsås. Och jag kan inte hålla mig. Och så har vi lins och grönsakssoppa. Det är det vi har här. Det här är ramadan för mig. En soppa, en god röra, petla, salladslök, gräslök. Salladslök. Det här var så trevligt. Vad trevligt. Det här är... du är uppvuxen med det här. Jag är uppvuxen med det här. Och det här är min frukost, men spelar roll. Frukost är gott alla dagar i veckan. Fick du med dig en paprika? Det var paprika. Väldigt... Oj, vad trevligt smakade med det. Wow. Mamma vore stolt. Mamma. Mashallah. Men Gud, du har åstadkommit så mycket i ditt liv redan. Vad drömmer du om idag? Jag drömmer om att få ett lager. Så nu. Du börjar och skicka det. Norrkvist också. Och sen är du liksom klar. Ja. Nej, men också att expandera Noni Global. Jag kommer ju från Kosovo som sagt. Och en dröm hade varit att förena alltså de här produkterna i Ghana med Kosovo, att vi öppnar upp ett lager där också. Det finns en ganska hög arbetslöshet i Kosovo. Många kvinnor som har det socioekonomiskt svårt. Så att det, någon att sammanföra dem hade varit en dröm faktiskt. Så vi får se. Jag hoppas du uppnår alla dina drömmar, inshallah. Det är faktiskt så att du har en uppgift kvar innan du får gå. Och det är att välja en välgörenhetsorganisation. Så det är nämligen så att varje like på den här videon blir en krona som går till en välgörenhetsorganisation som du själv väljer. Så vilken organisation har du valt? Islamic Relief. Sverige. Något speciellt ändamål eller bara hela Gaza. Organisationen? Gaza. De befinner sig i Gaza och har varit där i 25 år. Så de är väl etablerade där. Då vet man att det går till rätt sak. Exakt. Så är det hemma, det kostar er ingenting. Det är bara att trycka på like-knappen, ta en sekund. Och då skickas automatiskt en krona till Islamic Relief och deras arbete i Gaza. I beskrivningen under den här videon så hittar ni länkar till Aidas kanaler. Hennes företag Noni Global där ni kan kolla in shea, smör, black soap. Allt är slutsålt, men man får köpa. Det kanske hinner komma till. Ja. Och där hittar ni också länk till recepten på allt det här goda som vi har gjort idag. Alltså jag är så förälskad i den här paprikaröran. Glöm inte att gilla och kommentera den här videon så blir jag superglad och tacksam. Och prenumerera så missar du inga kommande videos. Ha det så jättebra. Ramadan Mubarak.